Hej! Wow, vilken positiv energi vi hade idag. Ja, men vi är inte glada alls, faktiskt. Nej, vi har precis kollat på Jocke Jonas video. En ny, ja. Han kom upp igår. Om att det, alltså, nu vet vi att nu kommer ni säkert bara fundera varför vi filmar en sån här video när det inte ens handlar om oss. Ja, men det är för att vi stödjer dem. Och det här är så jävla sinnessjukt så att det här finns inte ens. Mm. Man kan inte ens tro att sånt här har hänt ens. Nej. För videon heter då, vem fan kastar sten på en hund? Mm, de har alltså då gått och kastat, inte de, utan haters. Ja. Utan haters har gått fram och kastat sten på Batman. Utan, alltså bara för att de inte gillar Jocke och Jonna. Vad Batman gjort då? Chihuahua där, det är Batman och det där Jocke Boy. Och ja, som ni ser, en liten chihuahua, ungefär typ så liten. Kanske lite större. Kanske lite stor då. Ja. Fast nu är det bordet. Har en alltså... oskyldig liten hund som någon har gått och kastat sten på. Att de inte gillar Jocke och Jonna. Nej, liksom. Det är sjukt. Det är så jävla att det ser ut så det finns liksom inte. Om ni har kollat på videon så vet ni att de har sagt att de var ute på, eller de var i Stockholm för att de skulle på möte. Och då var deras granne Alex hundvakt åt Batman. Och då liksom hade någon sett en kundvagn utanför deras dörr. Och då hade Alex försökt få tag på dem som gjort det. Och då springer alltså Batman ut. De som försöker göra det här försöker komma undan. Så då sparkar de alltså mot Batman. Han, alltså, tänk om han hade, alltså Batman hade dött. Han Man dö- vet aldrig vad som kan hända. Nej, men jag kastar sån här, typ sån stor sten på en sån här liten oskyldig chihuahua när man hatar två andra personer. När hunden liksom inte har gjort någonting. Han har varit med dem, han har varit med i videos. Det är som deras egna lilla son, om man säger så. Ja, precis. Han har inte sagt något, han har inte gjort något, han har inte skadat dem. Han har inte bitit dem, han har inte... Ja. Han har inte gjort någonting. Ting åt de här som har gjort det här liksom. Så sedan nästa dag så ska man kunna gå runt i skolan och skryta om att men igår sparkade jag deras hund liksom, fan vad cool jag är liksom så här. Och sen andra håller med. De här som har gjort det här, familj. Och vi skulle kasta sten på dem och vi skulle så här, sparka mot dem och sånt. Hur jävla roligt hade det varit för det mot dem. Liksom. Ifall att den här personen då hade gått fram till mig, inte för att jag känner den personen. Och sagt, jag kastade sten på Jocke och Jonas hund igår. Fan vad grym jag är. Då hade jag bara, nej, dra åt helvete. Fan vad lågt det har gått. Ja, det är typ som man tänker. Repa deras bil till att skada familjemedlemmar. Som inte ser upp någonting. En oskyldig liten chihuahua, ungefär så här stor som vi sa. Kastade sten på den så den kunde ha dött. Liksom, var finns hjärtat? Var finns logiken? Var finns hjärnan? Var finns liksom tänk känslor? Så här. Som, ja, behandla andra som du själv blir behandlad. Till exempel, inte för att jag skulle göra det nu, men tänk för att jag kom och gjorde någonting mot era djur. Kasta sten på dem, sparka på dem, vad som helst, för att de ska få lida, för att ni ska få lida. Det vill inte ni, så ni ska inte gå och göra det till exempel mot mig eller Kelly eller vem som helst. Precis. För ingen vill ju det, egentligen. Nej, det är som att om vi begär världskända någon gång. Och sen så känner alla till oss, de vet var vi bor. Och sen när vi går ut och går med våra djur. Du har ju två hundar och jag har en hund. Om någon skulle börja kasta stenar mot våra hundar. Då hade vi ju, alltså hur jävla roligt. Jag hade fan gått fram och tagit ett jävla snack med dem. Typ, vad fan håller ni på med? Ja, är du helt jävla sinnessjuk eller har du jävla känslor eller någonting? För de är så känslokalla de här personerna som gör det här. Mm. För de kan liksom, ja, kasta... Gå fram, till exempel nu, sparka Batman utan att bry sig. Precis, han kunde skada sig. Det bryr väl inte dem sig om. De vill bara hata. Haters, ja, de vill liksom spela tuffa. Haters går ju alltid ut på att de ska hitta fel hos personer. De ska skriva ner det på YouTube. De ska håna andra personer. Eller typ, nu har de här lagt ut någonting. Nu ska vi inte kolla det för att sen kunna hata. Ja, det är typ så samma sak. Liksom. Vem lägger ens ner sin tid på att hata personer? Gillar man inte videoklippet, gå ur och titta på någonting ni faktiskt tycker om. Ja, precis. Om ni till exempel skulle hata oss. Mm. Så behöver ni inte kolla på oss. Vi tvingar er liksom inte att ni varje gång man lägger upp en video måste ni titta på oss. Ni kan liksom gå vidare till nästa klipp på någonting ni gillar. Om ni inte tycker om klippet. Precis. Det är som att vi skulle gå ut och hata någon annans kanal. Mm. Liksom, för fan vad dålig det är, fan jag hatar det liksom så här.
tala från vårt perspektiv. Mm. För det får ju Jocke och Jonna och de också. De säger att de har fått Instagram-konton på att Jonna är en hora. Att Jocke är dum i huvudet, att han ska gå och dö. Man ska hänga sig. De kommer döda deras hund. De kommer gå dit och döda dem. Liksom... De hade till och med sagt att de hade hittat ett Instagram-konto som heter typ Jonna är en hora. Ja, precis. Man liksom bara... Vem orkar lägga ner tid på sånt? Varför lägger ni ner tid på sånt? Ni haters alltså. Ni andra som inte har gjort någonting behöver ju som sagt inte ta åt det. Men han vill. Nej. Utan det här... Inte av deras heller om vi nu ska titta på det. Nej, precis. Det, alltså, man liksom... Jag finner inte heller några ord. Det är hemskt. Ja. Alltså hade Batman dött, då skulle jag förstå Jocke och Jonna. Då skulle jag sluta med Youtube, då skulle jag sluta. Då skulle jag bara stänga till sig på trummen och gråta. För alltså det är familjemedlem. Ja. Ungefär som någon skulle gå fram och döda er bror eller syster eller vad ni har. Skulle ni bry er då? Det är klart man bryr sig, det är liksom en familjemedlem. Ja. Hur skulle ni känna om någon skulle komma fram till någon av era familjemedlemmar och tortera den? Precis, skulle man stått och titta på? Och typ skrattat. Nej, det hade de inte. Det hade inte varit så jävla roligt heller. Man skulle ju typ bara, vad fan håller du på med? Och typ putta bort den personen från familjemedlemmen då. Ja, precis. För att liksom få den att sluta. För det är ungefär som att om jag skulle hata Linnea, då skulle inte jag gå fram och bara, vad fan vad ful det är. Fan, jag hatar det. Gå och häng dig själv. Jävla idiot bitch. Typ sånt här. Mm. Hur skulle hon känna sig? Jag skulle liksom gå ledsen. Jag skulle typ inte vilja gå ut med mer. Nej, du skulle ha din självkänsla skulle ha gått som så här högt, det är så här låt eftersom jag går och kränker dig hela tiden. Och det är så här som folk tycker om. Hade jag idag nu laget råkat sagt någonting till Linnea, så hade jag liksom bara, förlåt, sårade dig, det var inte meningen. Istället för bara... Råkar vi skicka till exempel sms? Ja. Sms kan man förstå att man kan börja bråka lätt på det. Det har vi några gånger faktiskt. Ja. För att man misstar liksom hur man säger det. Man kan liksom, man kan uttrycka sig mer på sms än i verkligheten. För man står inte och pratar öga mot öga. Precis, det har vi pratat om jättemycket gånger. Mm. För som ni kanske inte tror, men vi har faktiskt språkat ganska många gånger. Men vi är så här, liksom, har pratat om det här, om vi ska säga någonting så får vi titta så här. Och säga det rakt ut. Och det vågar man inte för man tror att, alltså man är så jävla fel. Och då har vi fått lov att liksom prata öga mot öga och säga förlåt. Och det har ju liksom löst. Ja, precis. Det är som att de här som ska assistera på Batman eller hatar Jocke och Jonna. Skulle ni då våga gå fram till dem, ställa sig rakt framför dem, så öga mot dem och säga, gå och häng er själva, gå och döda er själva, jag ska fan döda er, jag ska fan döda er familj, jag ska, ni kan fan gå och ta självmord, jävla idioter. Svar nej. De hade inte vågat gjort det. De måste sitta och skriva på YouTube. De måste sitta och hata. Liksom, vad finner de hjärnan? Logiken. De har inget hjärta, de har inga känslor. De har inte ens en myrehjärna som är typ så här liten. De har ingen hjärna alls. De går bara runt för att såra folk. Men liksom, den personen kan ju inte hänga sig själv, gå och dö. Liksom, det är liksom vårt motto som Linnea sa här tidigare. Mm. Behandla dig själv som du blir självbehandlad. Det är motto tycker jag på det. Så precis. Handla andra som du själv blir behandlad. Det är ungefär så man måste såhär, inte jobba med. Men det finns ju även mobbar i skolan och det är liksom... Jag vet hur det känns. Jag har blivit mobbad i 4 år. Ja. Det slutade, vi behövde prata med rektorn alls. Jag nämner inga namn. Namn nämner vi inte förutom Jocke och Jonna, men alltså det är... För den här videon är stöd till dem. Vi älskar liksom dem och hoppas att det här löser sig och Batman inte behöver avlivas för att någon mer idiot gör någonting. Mm. Och vi hoppas att allting kommer bli bra till slut. Ja. Helst redan nu, men det tror jag inte. Nej, och till alla som hatar liksom, alla folk ska runt och trycka ner folk. Fuck you. Gå och typ dö. För alltså det känns ingen mening att ni ska leva om ni bara ska gå runt och trycka ner andra personer. Men när ni själv blir så här liksom behandlad så, ja då blir ni hur ledsen som helst. Kan du vara videon? Jag hoppas att ni ger den, tycker tummen upp, kommentera nedför, prenumerera nedför. Och vad menar er om att det här var ett stöd till Jocke och Jonna. We love you. Precis. Och fuck you all haters. Ja, men i alla fall, vi hörs i nästa video. Hej då!